Dagens uppdrag, att ha roligt. Vänner, skoj, äventyr. Kom alla vänner till Polyworld-huset, där överraskningarna aldrig tar slut. Q-tents finns både högt och lågt. Du hittar dem överallt. Susan är för rutschkanan, party day full gång. Vi hänger i köket. Och terrassen på taket har allt. Hus med en docka och tre Q-tents. Övriga dockor säljs separat.